Tack så jättemycket. Jag är mycket glad att jag kan delta här på paneldebatten idag om postnoden och personlig integritet. Och jag har några bilder att illustrera några synpunkter. Först vill jag betona att personlig integritet är först en fundamental mänsklig rättighet, basic human right, som är viktig för individer, men minst är det också wichtig Grund für demokratisch Samhälle, so inte bara en individuelle Rättighet, men auch so fundamental, essentiell für demokratisch Samhälle, für en Samhälle beruhende auf demokratisch Mitarbeit, auf Mitbürger, at dom kan uttrykke sig sina åsikter och handlerfri, och om man begränsar detta och har övervakning, kann das wahre, at manische osiker om deras beteende eller osikter som de uttrycker eller andra handlingar bevakas, noteras, sparas och profileras och att man kan ha nackdelar och det kan vara anledning att man försöker inte att sticka ut eller uttrycka sina åsikter och det betyder sen att det påverkar också demokratisk process som är beroende av handlingsfrihet och utträdande frihet av medborgare. Så det är mycket viktigt också att förstå. Sen är också viktigt, tror jag, att vi kan inte bara skydda personlig integritet med lagstiftning eller med teknologier. Man behöver en bredare holistisk ansats och jag kommer tillbaka till detta. Krypto är en grundläggande byggsten för säkerhet och för personlig integritetsskyddande tekniker. Men det finns också begränsningar som ni vet, speciellt efter Snowden-debatten. För lång tid fanns redan officiella restriktioner i form av debatten om key escrow som vi hade under 1990-talet med Clippership eller exportrestriktioner för krypto och så vidare. Men ja, i sammanhang med Snowden ja, var det också synligt att det finns flera andra attacker eller många av oss vet redan om detta, men det finns många möjligheter att attackera krypto, till exempel söka efter att begära ut direkt klartexten som NSA gjorde med Prism eller Upstream-program eller begära ut nycklar direkt från tjänstleverantörer eller byta ut nycklar, till exempel ha svåg hash-funktioner och utbyta nycklarna i certifikater eller attackera krypto direkt, till exempel med pseudonym-number-generators som här svårigheter som gör det. Så det är visst också viktigt att vara medveten om. Om vi diskuterar utmaningar i framtiden tror jag en stor utmaning är Big Data och Big Data Analysis. Och där finns många problem, speciellt på grund av den enorma Mengen av Datainsamling, Spawning och Profilering. Man sparas inte bara uppgifter som Anwenderer lämnar ut direkt, explicit eller implicit, men man kann också skapa nya uppgifter via Inferenz och härleda nya Information mit Big Data Analysis, som kann vara mycket känslig. Till exempel, man har visat att hur folk kommunicerar på Facebook och man analyserar det med Big Data Analysis eller hur de har använt Yellow-botten med Facebook, kan man också se direkt vilka politiska åsikter användare har eller vilka sexuell orientering. Så mycket känsliga uppgifter som användare själv har inte lämnat ut, men man kan ändå få den informationen. Så det jag tror är speciellt känslig på grund av att många kör Big Data Analysis
Til eksempel har man for lang tid diskuteret, at arbejdsgivere gjør det for jobapplikants, og sen kan man få information, så man selv kan interfråge direkt på jobinterview, kan man endå få via Big Data Analysis. Også Big Data Analysis kan give information om politiske trender. Til eksempel findes företager, som analyserer Facebook eller kommunikation via Twitter på sociale medier og kan se direkt, om det findes en, ja, en politisk demonstration eller aktivitet nogle dage senere. Til eksempel så politisk aktiviteter på Maidan i Ukraine kunne man forudse redan nogle dage inden, så det viser også for demokratiseringsproces, er det også meget vigtigt at have privacy og big data og big data analysis meget farligt i den sammenhæng. Sen med big data også meget vigtigt at have åbenhed, transparens for for registrerede, hvad hænder med deres opgifter, hvor man profilerer, det er også et stort problem, for at Big Data Analysis kan også have som konsekvens, at man har fejlagtige opgifter, det kan være konsekvens, at det findes diskriminering, ekskludering, økonomisk overlands og så videre, og også økende muligheder for statlige myndigheder for overvågning i olika delar av världen. Sen en annan stor utmaning är också molntjänster. Hier saknas vi också transparens, speciellt för slutanvändare. För det är ganska komplex hur uppgifterna bearbetas i molnet. Man skickar kanske information till Dropbox och sparar det där, men många vet inte att Dropbox skickar till exempel vidare uppgifterna till Amazon, så det finns en kedja med multipla bearbetade enheter, dataprocessors i molnet från, ja, man börjar med software as a service, det kan finnas olika aktörer som vidare använder platform as a service eller infrastructure as a service, olika molntjänster som kan befinna sig i olika delar av världen och det kan också utveckla sig dynamiskt, så det är mycket otransparens var information bearbetas, vad är lagstiftning i din land var som gäller eller var information bearbetas och så vidare. Och hur ser det ut med utlämning av uppgifterna till law enforcement, myndigheter i olika länder? Och också slutanvändare saknas verktyg för att kontrollera sina uppgifter och exportera uppgifterna från molnet kanske eller korrigera och så vidare. Så det är en stor utmaning. Så visst behöver vi mehr Privacy-Enhancing Technologies, oder PETs, first traditionelle PETs für Data-Minimierung. Wir haben zum Beispiel Tor, zum Anonymisierungsdienst, oder andere Werkzeug, zum Anonymous Credentials, zum Unterwege at Lämna üt Objekte, oder man kann bare angehe Objekte, zum notwendig, man Prinzip er, at man ska angehbarer så lite som möglich och inte mehr. Men här finns också utmaningar med olika attackermotor som vi har också sett i sammanhang med Snowden, men också från länder som China, The Great Chinese Firewall, och det är också ett område där vi på Karlstads universitet bedriver forskning om censorship-resistant communication, och det var också ett projekt som Internetfonden finansieras och som har blivit del av Tor-distribution. Så om ni har intresse kan ni hitta mer information på Internetfondens webbsidan om det projekt. Men sen behöver vi också mer privacy-enhancing technology som ökar transparens för slutanvändare, både ex ante innan man lämnar ut uppgifterna och också ex post
efter man har lämnat ut vad har hänt med mina uppgifter och vad är konsekvenser. Och detta är också en stor utmaning. Hur kan man skapa öppenhet som är också integritetsskyddande? Så med öppenhet kan man på andra sidan också skapa nya personliga integritetsproblem. Så, eller det kan vara i konflikt med andra intressen för konfidentialitet. Så det är också en stark utmaning. Och på Karlstads universitet är vi också aktiv inom forskning om integritetshöjande eller skyddande Transparency Enhancing Tools inom Cloud Accountability Project, A4Cloud till exempel, det är en FPRU-EU-projekt där vi bygger tools som kan göra det mer transparent, som visat här för exempel hur uppgifterna distribueras inom molnet och kan användas att också få tillgång till sina uppgifterna på molntjänstleverantörer. Okej, så vad är framtida utmaningar? Så här är några punkter, men visst är det inte komplett, men det finns många legala utmaningar för lagstiftning. Vi hade Datalagningsdirektivet från EU-kommissionen som var förklarat att ogiltig från EU-domstolen. Men vad är konsekvens för Data Retention i Sverige och för leverantörer som vi inte sparas uppgifter? Det är fortfarande en Topic. Sen också hur man kann skapa en europäisk moln. Är någonting som jag tycker måste vara högre på Agenda. Sen är det också wichtig, att förstå att wir haben många tekniska lösningar som kunde användas, men oftast är problem att de är inte användbar. Till exempel kryptografi, det fanns redan 1990-talet en paper om användbarhet av PGP, Pretty Good Privacy, Why Johnny Can't Encrypt, det har visat att det är en stor utmaning att skapa användbarhet för krypto och för personlig integritetsskyddande tekniker, speciellt på grund av att säkerhet och personlig integritet är oftast inte primär endomål av användare, men bara sekundär och de fokuserar inte på detta. Också är det ett problem att oftast finns inte analogier i verkliga livet för kryptokonstrukter som Zero Knowledge Proofs eller Anonymous Credentials som slutanvändare kan använda att förstå technologier. Och ja, så det är en stor utmaning och jag tror det är en av största problem. Också hur man kan skapa awareness och också business models för privacy enhancing technologies är viktig för oftast är slutanvändare inte speciellt intresserade eller företagare har ingen business model, ingen anledning att investera i personlig integritet och så finns en chicken and egg problem. Till exempel med tyska Identitätskort. Det har också personlig integritetsskyddande tekniker implementerat som man i praktiken nästan inte använder för det finns inte leverantörer som erbjuder personlig integritetsskyddande tjänster baserat på den tekniker och också slutanvändare som har en ID-card vet inte om att man kann kör personlig integritetsskyddande tjänster. Så det är också ett stort problem. Sen, ja, why to be forgotten war redan debatt också för EU-domstolen, men det måste begriper också till exempel Google autocomplete of search results och så vidare, det är också fortfarande på diskussion och sen ja, på sist vill jag också
für Debatte auch so wichtig, dass wir können wie vor Privacy by Design Modellen igong, so dass er auch so plan, wenn in Praktiken oft das Lückers man into auch so um aller er interessiert hat, Scapa Privacy by Design das Wort hat, komme igong mit wirklichen Privacy by Design. Okay, tack så mycket. Hoppas att ni kunde förstå mig.